Here we have an old Unilift elevator, modernized with in the doors by Amsterdam. Victor in the doors. Norrvikens företagspark. Unilift 2466 at. That was not many elevators. Sjöängsvägen 17, Sollentuna. Har den tillräckligt mycket hydraulik för att ta oss upp? Ja, det här är någonting annat. Snedbelastning. Okej, okay, press B. Poj. Sätt upp den dörren först så att inte hissen blir förvirrad. Det blir inte förvirrad för det. Knappar. Vilket intressant. Get out. No. No. Fuck. Det är inte riktigt på. Varför? Det var så jag hörde det här episodet igen. Det här är vibrationer från schaktet. I B tror jag öppnade du aldrig dörren på det viset. Det är bara för att jag vill gå fortare. Unilift-larmet. Hur många Unilift har det där larmet? Det är väl hissen i ägg på det. Okej, okay, go out please.